Välkommen till Karlstad domkyrka och passionsandakt. Det är onsdagen i stilla veckan, den dag som också kallas för dymmelonsdag. Av den orsaken så använder vi inte kyrkklockorna ikväll. I passionsandakten medverkar Annette Karis på cello och Enniken Berglund som organist. Vi lyssnar till musik. I läsningen ifrån passionstiden följer vi år Markus evangelium. Och ikväll har vi kommit fram till det 14:e kapitlet från vers 53. Det förde Jesus till översteprästen, och där samlades alla översteprästerna och de äldste och de skriftlärda. Petrus följde efter på avstånd ända in på översteprästens gård, och där satt han sedan bland tjänarna och värmde sig vid elden. Översteprästerna och hela rådet sökte få fram vittnesmål mot Jesus för att kunna döma honom till döden, men det lyckades inte. Många vittnade falskt mot honom, och deras vittnesmål stämde inte överens. Några kom med det falska vittnesmålet att de hade hört honom säga: "Jag ska riva ner detta tempel som är byggt av människohand och på 3 dagar bygga upp ett annat som inte är gjort av människohand." Men inte heller nu stämde vittnesmålen överens. Då reste sig översteprästen från sin plats och frågade Jesus: "Ska du inte svara på deras beskyllningar?" Men han teg och svarade ingenting. Då ställde översteprästen ännu en fråga: "Är du Messias,
den välsignades son. Jesus svarade, det är jag, och ni ska få se människosonen sitta på maktens högra sida och komma bland himlens moln. Då slet översteprästen sönder sina kläder och sa, vad ska vi nu med vittnen till? Ni har hört hädelsen, vad anser ni? Alla fann att han förtjänade döden, och några började spotta på honom. De band för ögonen på honom och slog honom och sa, visa att du är profet. Och vakterna gav honom örfilar. Petrus var nere på gården. Då kom en av översteprästens tjänsteflickor. När hon fick se syn på honom där han satt och värmde sig, såg hon på honom och sa, du var också med Jesus, han från Nasaret. Men Petrus förnekade detta. Jag förstår inte alls vad du menar. Och han gick ut på den yttre gården. När flickan fick se honom där sa hon återigen till dem som stod i närheten. Han är en av dem. Petrus förnekade det på nytt. Strax efteråt sa de som stod där till Petrus. Visst är du en av dem. Du är ju från Galileen. Då svor han och bedyrade. Jag känner inte den där mannen som ni talar om. I samma ögonblick gol tuppen för andra gången. Då kom Petrus ihåg detta som Jesus hade sagt till honom. Innan tuppen har galt två gånger skall du tre gånger ha förnekat mig. Och han brast i gråt. Nu sjunger vi tillsammans psalm 45. Fortsätter läsningen från det 15:e kapitlet i Markus evangeliet. Tidigt på morgonen överlade överste prästerna med de äldste och de skriftlärda hela rådet. De lät binda Jesus och förde bort honom och överlämnade honom till Pilatus. Pilatus frågade honom, du är alltså judarnas kung? Han svarade, du själv säger det. Översteprästerna riktade många anklagelser mot honom och då frågade Pilatus honom, har du ingenting att svara? Du hör ju inte hur de anklagar dig. Men han svarade ingenting mera
och Pilatus blev förordnad. Vid högtiden brukade Pilatus alltid frige en fånge åt dem, den som de bad om. Nu satt en som kallades Barabbas fängslad tillsammans med upprorsmännen som hade begått mord under oroligheterna. Folket tågade upp till Pilatus och bad honom göra som han brukade. Han svarade: vill ni att jag ska släppa judarnas kung? Han förstod att det var av avund mot Jesus som översteprästerna hade utlämnat honom. Men översteprästerna hetsade upp folket till att begära att han skulle släppa Barabbas istället. Pilatus sa på nytt: vad ska jag då göra med honom som ni kallar judarnas kung? De ropade: korsfäst honom. Pilatus frågade: vad har ni gjort för ont? Vad har han gjort för ont? Men de ropade ännu högre: korsfäst honom. Pilatus, som ville göra vad folket begärde, frigav Barabbas. Jesus lät han piska och utlämnade honom sedan till att korsfästas. Soldaterna förde in honom på gården, alltså i residenset, och kallade samman hela vaktstyrkan. De klädde honom i en purpurröd mantel och vred ihop en krans av törne och satte den på honom. Sedan hälsade de honom: leve judarnas konung. De slog honom i huvudet med en käpp, spottade på honom och föll på knä och hyllade honom. Och när de hade hånat honom tog de av honom den röda manteln och satte på honom hans egna kläder och förde ut honom för att korsfästa honom. När de hade hånat honom tog de av honom den röda manteln och satte på honom hans egna kläder och förde ut honom för att korsfästa honom. Den röda manteln, hånets mantel, hade man satt på honom tillsammans med kronan av törne. Han som sades vara judarnas kung, han som kom med fred och frid, shalom istället för ofrid och ofred. Manteln och kronan blev som tecken på detta som han inte är. Och nu tar man av honom manteln och han får sina egna kläder och han förs ut för att korsfästas. Vad är detta en nyckel till? Vad betyder det? Han gör det oväntade, tar på sig korset istället. Han går genom lidandet upp till uppståndelsedagens morgon. Och han gör det för vår skull, för att vi ska leva, för att vi ska få frid. Låt oss bedja. För oss, för att vi skulle få frid, blev straffet lagt på dig, o Jesu. Din lidandes vecka blev vår stilla vecka. För oss, före oss har du varit i Getsemane och på Golgata. För att vi i vår ångest och våra kval aldrig skulle vara ensamma. För oss lät du löftet om uppståndelsen lysa genom lidandesveckan. Från graven gick du för oss in i själva himmelen för att bereda oss rum och evig härlighet. Pris vare dig, o Jesus. Amen. Tillsammans får vi be Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta
det med oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Med himmelsk välsignelse välsigna oss Gud, Fadern, Sonen och den helige Ande. Amen.